jag heter Ines Sheriff och jag spelar Golnas. Och Golnas är en väldigt ambitiös och driven person. Hon älskar orten hon kommer ifrån, har mycket kärlek till den, men har också stora drömmar om att ta sig därifrån och vill verkligen bli någon. Och därför har hon startat den här salongen hemma i sin lägenhet och hoppas på att den ska bli starten liksom på att kunna nå sina mål. Hej, mitt namn är Sigge Tesfaye, jag spelar Janna i Salong Golnas. Om jag ska förklara hur Janna är. Janna är kaos. Janna är en go-getter, hon är en hustler, hon är entreprenör. Hennes specialitet är frisyrer, hon går runt och försöker sälja allt hon kan. Hon är också en ensamstående morsa till en ung kille. Och ja, hon har typ blivit kastad lite från systemet, så hon försöker göra allt för att klara sig. Jag heter Susanne Taslimi och jag spelar Mother June. Min rollkaraktär, hon har levt ett väldigt hårt liv. Men hon klarade det. Och hon kommer varje dag till den här salongen. Hon tycker om att komma hit och umgås med tjejerna som jobbar här. Hon har mycket humor. Hon har mycket sorg i sitt liv också. Hon är ganska traditionell och har starka åsikter hur de andra människor ska leva sitt liv. Hej, jag heter Parin Hosseinia och jag ska spela Halima. Halima är en ganska välutbildad och driven och stark tjej som brinner för sitt yrke och hon är journalist. Hon vill jättegärna berätta positiva nyheter från trakten som de bor i och tycker att andra medier missar den biten. Så hon har det som en agenda. Och i övrigt så är hon gift, men det kan vara så att hennes relation inte är så bra. Och det som gör det extra knepigt är att hon har en svärmor som hon tycker jättemycket om, som hon också behöver väldigt mycket, för hon har inga egna föräldrar. Jag heter Vendela Idun och jag spelar Dominique. Dominique är en kvinna med två barn som prioriterar att vara ute och dejta och hänga med tjejerna för hennes barn. Hon är också den som verkligen försöker hålla ihop sammanhållningen med alla tjejer i salongen.